Isa, är Gunnar Martin Aronsson. Jag är verksam som coach och kursledare. Terapeut. Och jag har arbetat med det här i 20 år. Men det är faktiskt. Och vad jag kort vill berätta här är följande. Jag har haft mycket nytta av det som heter NLP, Neurolinguistic Programming, med ett fint ord. Och enkelt uttryckt kan man se det som att det är ett system, eller på ett annat sätt en verktygslåda med olika mentala verktyg som man kan använda sig av i olika situationer. Och nu finns det möjlighet för dig som är intresserad utav att ta ett kliv framåt, att undersöka det här närmare, intresserad av mentala instrument överhuvudtaget. Personlig utveckling, mental träning. Det finns en möjlighet för dig att gå in och ta del av det här materialet. NLP, så Neurolinguistic Programming. Det är så här. Om du skulle gå en grundutbildning i NLP så kan man säga att i relation till den här kursen alltså, så kostar det en hel del. Men genom att du tar en del av den här e-kursen så får du alltså en första smak av det. Du kan pröva instrumenten själv och se att det fungerar och hur det fungerar. Och skulle det vara så att du är superintresserad så kan du sen gå vidare och anknyta dig till någon typ av live-utbildning. Med alltså personligen närvarande tillsammans med en grupp och genomför grundutbildningen NLP som heter Practitioner. Men före det alltså, om du vill ha ett smakprov, så är men i alla fall jag att det här är ett bra alternativ. Det är en introduktion till NLP. Du får tips och möjligheter för instrument som du kan använda av i vardagen. Testa dem, pröva dem, se. Blir du hjälpt? Fungerar det? Kan det addera värde till ditt liv? Jag har upplevt det och därför tror jag också att du kan få värde utav detta. Utrymmet här är ju väldigt kort. Det står lite mer på sidan här om det på Evolution by Night. Om vad kursen innehåller. Men det är alltså 9 stycken delar. Det är text, audio och video. Delar varje gång alltså. Text, audio och video. 9 delar. Och dessutom lite glada bonus som man brukar kalla det. Lite specialprogram och texter som inte är annonserade riktigt i den här huvudannonsen. Och med det sagt så kan man bara säga att informationen står på sidan. Om du vill kan du beställa del 1 helt gratis. Och återigen, du kan provsmaka smakandet så att säga. Och det är väl en färdig, va? Schysst deal. Så beställ del 1 om du inte är helt säker på din sak. Du får text, audio och video. Känn efter, tänk efter, är det någonting för dig? Är det någonting för dig? Eller inte? Om inte, finns det liksom inga som helst övriga åtaganden. Utan that's it. Men om du är intresserad så är det sen bara att anmäla dig helt enkelt till resten av kursen. Så kommer du få kursen samt bonuserna som jag talat om. Glada bonusar. Alltså en introduktion i NLP, Neurolinguistic Programming. Neurolinguistisk programmering på svenska. Då tackar jag för mig. Här är Gunnar Martin Aronsson som alltså är, kan jag säga också, internationellt certifierad master practitioner. Så att jag har stoff att arbeta med, bygga på och förmedla. Det är det som är det viktiga för min del. Jag vill liksom hjälpa dig att hjälpa dig själv. Är du intresserad så ta ett steg framåt. Pröva. Okej, tack. Hej då, hej då.